du visst. Nu, ser du, ser du? Han blir skjuten av den andra. Ja, han sköt den andra. Nej, vad fan, jag dog! Ja, jag är inne nu. Ja, jag är i debug forest. Aha, jag spawnar i Chernogorsk. Är du i debug? Ja, jag skjuter den. Jag tror att det fuskade. Han hade alltså en... Han dör inte. Du är en odel, då kommer du dö nu. Han är skitdålig på aim, det är bara att typ springa zigzag. Och han har en AKS också. Vad fan? Ja, ja. Nej, men då är han har nog Immortal Script. Nej, nu dog han. Hon dog. Det var en hon. Nej, det var en han som dödade mig. Han hade en... Det var en hon som dödade mig nu. Men om jag är i debug forest, då kommer jag inte komma härifrån, va? Jo, alltså så fort du respawnar så spawnar du på kusten igen.